1 Källne igår, 14 Västerbo vi vann. Här kommer 13 Condor Motion. 1 Källne igår, 14 Västerbo vi vann. 13 Condor Motion. Längst ut också 12 Caddy Icon. Men först i mål, nummer 13, Condor Motion. Segrar i lopp 6, V5 2 och V4 4, Östarps gästgivare Gårds amatörcup. Nummer 13, Condor Motion och Håkan B. Johansson. Tränare gör Hans Krebas och ägare är Hubert Krebas. Ja, det händer grejer i Östarps gästgivare Gårds amatörcup, men som så många gånger förr när krutröken skingrats så är Håkan B. Johansson i Ägersros vinnarcirkel. Grattis! Stort tack! Det händer grejer här. Då händer det grejer. Jag hade marginalerna på min sida så jag kommer igenom bra. Mm. Så ja, du satt invändigt där, tror jag, en del också under loppet, va? Ja, jag valde att köra invändigt. Det var lite strul här så jag tänkte då chansar jag invändigt. Och det brukar lösa sig ibland och det idag gjorde det. Hur kändes din på upploppet där? Ja, det var lite trögt så, men han gjorde vad han skulle, tycker jag. Grattis. Stort tack. Jag säger grattis till tränaren också, Hans Krebas. Grattis Hans. Tack så mycket. Säger de Condor Motion här nu ikväll? Ja, han var jättebra. Håkan körde som en gutt och hästen var i fin författning. Så, men det var jätteskönt för att han inte vunnit på bra tak. Och, nej, det är en jättekapabel häst, men han kan mycket om han är som han är idag. När kände du att det här kan ju gå vägen? Ja, i sista sväng, när han fick luckan där i sista sväng. Det tror jag, nu håller han farten och nu går han hela vägen in i mål. Så det blev för underbar känslan när det ropade ut han som vinnare. Så det var härligt. Härligt Hans, grattis. Tack så mycket Mats. Hans Krebas, Håkan B. Johansson, Condor Motion. Vi har vinnarna i Östraps gästgivare Gårds samma tugga. Kör. Nummer 1 Källna Igor är i ledningen före nummer 2 Gossips Hero. Snabbast från tillägg nummer 6 Speedy Sallöv. Sedan följer nummer 4 Valmet och 5 Jerez Boko, längre ut 9 Skokos Fleury. Men leder ur den första kurvan, det gör nummer 1 Källna Igor. Närmast följd av nummer 2 Gossip Zero och 4 Valmet. Fjärde häst 6 Speedy Sallö fram utvändigt där nummer 9 Skokos Fleury. Sedan 5 Jerez Boko som följs av 11 Flicka Kloster. 500 meter är en 18,1. 1 Källna Igor får press av nummer 2 Gossip Zero där framme. Det har blivit lucka sedan ner till nummer 4 Valmet. Nummer 1, Källna Igor, behåller ledningen. Då galopperar nummer 2, Gossip Zero. 1, Källna Igor då i en klar ledning. För nummer 4, Valmet och 2, Gossip Zero. Sedan följer 6, Speedy Sallö, 9, Skokos Fleury. 1000 meter, 1,14,9. Galopp också då för nummer 7 Against All Odds. Hästarna är inne på slutvarvet med 1 Källna Igor i ledningen. Några längder före nummer 4 Valmet och 14. Diskvalificerad nummer 2 Gossip's Hero Peter Almqvist och nummer 7 Against All Odds Thomas Sandstöd. Ut på sista bort långsidan 1 Källna Igor före 4 Valmet 14 Västerbo vi vann. Sedan 6 Speedy Sallöv 9 Skokos Fleury. Sedan följer 13 Condor Motion och 5 Jerez Boko. Fram invändigt är också nummer 12 Caddy Icon. Men det är nummer 1 Källna Igor som drar undan några längder före nummer 14 Västerbo vi vann och 4 Valmet galopp för 6 Speedy Sallöv. Fjärde häst är 13 Condor Motion, femte 12 Caddy Icon. 1 Källna Igor leder hästarna strax in på upploppet. Utmanas av 14 Västerbo vi vann. Så kommer också 13 Condor Motion och längre ut kommer nummer 12 Caddy Icon. 1 Källna Igor, 14 Västerbo vi vann. Här kommer 13 Condor Motion. 1 Källna Igor, 14 Västerbo vi vann. 13 Condor Motion. Längst ut också 12 Caddy Icon. Men först i mål nummer 13
Condor Motion.